6234a, så där. Beräkna värdet på trycket. Här har vi 15x, sätter med 7, sätter med x. Då x är lika med 0,5. Det bästa ni kan göra är förenkla först. Så är det 15x minus x minus 7. Man kan byta, som jag har sagt innan. Så har vi 14x, sätter med 7. Nu ska vi göra att vi sätter in värde på x, så har vi 14. Så tar jag multiplicerar med 0,5, förlåt. Så tar jag med 7. Så har vi 7 minus 7. Den här är 7. Den. Därför är det 0. Så svaret är 0. B är 0,5. Är x är lika med 0,5 en lösning till ekvationen? 15x sätter jag med 7 sätter jag med x är lika med 1 sätter jag med 8x. Så höger led eller vänster led först. För vi, vänster led är exakt samma som vi har förenklat innan. Så 14x sätter jag med 7. Så vi, och vi har räknat det också. Det blir 14. Det blir 0,5 minus 7, det blev 0. Höger led, så har vi 1 sätter med 8x. Och då har vi 1 sätter med 8 multiplicerar 0,5. Då har vi 1 sätter med 4 och det här är negativ 3. Så vänster led är inte lika med höger led. Svaret är nej. De måste vara lika.